Jag heter Isabelle Brännlund, är doktorand i historia och jobbar här på Värtoessesen. Vad roligt att det var så många här. Det var ju nästan en hel full sal. Det känns jättekul. Jag tänkte att jag skulle ta vid lite grann där Anna-Lill slutade. Och prata lite om det vidare begreppet. När man pratar samer så pratar man ofta urfolksfrågor. Och vad är det då man menar när man pratar om urfolk? Vi har ju de här fördomarna. Samer är ju inget urfolk. De kör ju bil och bor i hus, exempelvis. Och samer har mer rättigheter än vi vanliga svenskar har. Så jag tänkte jag skulle ta och börja där. Vad är egentligen urfolk? Och varför finns det speciella urfolksrättigheter? Det är som de två begreppen jag kommer röra mig. Jag kommer beröra idag. Det är urfolk och kolonisation. Som jag kommer att prata om. Och jag tänker mig att jag har lagt upp det lite så att jag hoppas att det kan bli lite inspiration för kanske framtida temadag eller temarbete eller projektarbeten eller så som elever kanske kan jobba med. De två begreppen. Är det någonting ni vill fråga så är det bara att bryta in. Annars tänkte jag skulle försöka sluta lite tidigare så att vi hinner prata lite grann gemensamt om den frågan också angående det Anna-Lill presenterade eller praktiska frågor eller sådär. Ja, vad menar man då när man pratar om urfolk? Vad betyder det för någonting? Jag brukar få den frågan ganska ofta själv. Studenter, vänner, kompisar, kollegor. Och jag brukar också ställa den frågan till studenter. Och jag får oftast väldigt många olika svar på frågan. Och det är ju jättebra. Men de tre vanligaste som brukar komma upp det är att urfolk. Men urfolk det är ju en grupp som lever i minoritet. Alltså det är en minoritetsgrupp. Helt enkelt. Eller så var urfolk det var de som var först på plats. Man pratar om besittning av ett territorium. Att man var först på plats. Eller så pratar man om att man lever som urfolk. På olika sätt. Då har man olika idéer om hur man gör när man lever som urfolk. Om vi börjar då. Titta på frågor kring minoritet. Det är en ganska väldigt stor skillnad mellan urfolk och minoritet. Det är inte alls samma saker man pratar om när man pratar urfolk och minoritet. För det första, en minoritet är alltså kan vara vilken grupp av människor som helst. Som är i numerär minoritet på ett eller annat sätt. Det kan vara en religiös grupp, det kan vara språkligt, det kan vara i fråga om kön eller det kan vara vad det nu. Ja, det finns hur mycket som helst där. Och i Sverige har vi något som heter nationella minoriteter. Det finns 5 officiella nationella minoriteter i Sverige. Och där. Oj. Vad som händer. Ja, i Sverige har vi nationella minoriteter. 5 officiella nationella minoriteter. Det är samer, romer, tornedalningar, sverigefinnar och judar. Och när man i lagstiftningen pratar om nationella minoriteter, då har man kopplat det till att det finns en historisk förankring i Sverige. Man har en lång historia att ha levt i Sverige. Man har en egen kultur som man vill utveckla. Ett eget språk. Det kan finnas massa olika saker där. Men som man vill utveckla inom ramen för nationen. Och med urfolksbegreppet så följer det med vissa ytterligare rättigheter än man jämför med då de nationella minoriteter som man pratar om i Sverige. Därför är det väldigt viktigt att skilja på urfolk och minoritet. Urfolk behöver inte vara i numerär minoritet. Varken om man kan titta på lokal nivå, regional eller på nationell nivå. Så finns det urfolk som är i majoritet. Till exempelvis Bolivia och Guatemala, där är urfolk i numerär majoritet i de länder som de lever i. Så det behöver inte vara så att man är i minoritet. I Sverige så är ju samer både nationell minoritet och urfolk.
Ett annat vanligt svar på den frågan är att urfolk var de som var först på plats. Och här blir det en väldigt, väldigt spännande fråga att diskutera. För att det finns egentligen två saker här som man måste vara försiktig med när man pratar om just den här frågan. Det är vilka de var först på plats. Vilka är då de? Alltså den här folkgruppen som man pratar om som var först. Och när man tittar arkeologiskt långt tillbaka i tiden, ja, det kan vara flera tusen, 2000, 3000, 4000 år tillbaka i tiden, så är det väldigt svårt att prata om nationaliteter eller etniciteter. Alltså att häfta på folkgrupper för 3 eller 4000 år sedan en etnicitet som svensk eller norsk eller samisk eller finsk eller romsk, eller det fungerar inte riktigt. Därför kan det vara lite komplext. Och det andra är då platsen som man pratar om. Och här finns det en risk att det blir att nationalstaten ses deterministisk. Att man tänker sig att Sveriges gränser alltid har varit där de är idag. Och att därför så den som var först inom det nuvarande riket Sveriges gränser var då den som skulle vara urfolk i det här territoriet. Och det här kommer jag komma tillbaka till fast lite mer nyanserat längre fram. För det är inte helt orelevant vem som var först på plats. Men ur ett annat lite perspektiv. Och sen det tredje vanligaste svaret på frågan om vad ett urfolk är för någonting. Då kommer det upp att man lever som urfolk på olika sätt. Alltså urfolk lever traditionellt, lever nära naturen, urfolk lever lokalt, på lokala platser. Så. Långt bort, gärna i tid och rum. Och det här ligger väldigt nära det som Anna-Lill tog upp, det här med bilden av. Alltså de två, bilden av samer och bilder av urfolk, smälter samman här. Alltså att man tänker sig, det finns en idékonstruktion om att urfolk är på ett annat sätt än vad normen då är. För de här bilderna av urfolk, de har ju konstruerats utanför urfolkssamhällen själva, av de koloniserade staterna, av forskare, av andra auktoriteter som har stått utanför urfolkssamhällena och tittat in och bedömt. Diskuterat. Och sen föds det bilder som då reproduceras på olika sätt, det som Anna-Lill var inne på, i media, litteratur och så vidare, kultur. Men då sätts alltså då urfolk som traditionella, levande så nära naturen, i lokala samhällen, mot det egna då samhället, som då definieras som modernt, industriellt, tekniskt, globalt, så vidare. Och det är inte så att inte urfolkssamhällen kan vara traditionella eller leva nära naturen eller vara lokala. Problemet blir vad man sätter in i det traditionella. För här tenderar traditionella många gånger att handla om en orörd, passiv kultur. Det är det man pratar om när man pratar traditionellt då, utifrån en västerländsk term. Och nära naturen tenderar det att handla om att man lever som nobla vildar. En gamla idé från 1700-talet. Att man lever in i balans och i naturen. Och lokalt, så att man inte skulle influera, påverka eller på något sätt ha relevans i det globala samhället. Så hur man tänker kring vad som är traditionellt, vad man menar med natur och vad man menar med det lokala har betydelse. Och också den dikotomiska relation som man ställt upp mellan då det västerländska samhället och urfolkssamhället. Så det jag menar på här, det är att det finns ingen problem att vara både traditionell och modern på en gång. Att leva nära naturen och med teknisk innovativa idéer och lösningar.
Att man kan vara både lokal och global samtidigt. Och det här är något som urfolkssamhällen förespråkar och försöker driva fram nya bilder av sig själva. Ja. Men den här bilden av urfolk då. Det här är en ganska klassisk bild av urfolk. Som ofta brukar, man brukar kunna köpa såna här posters på ICA Maxi eller på Gallerix. Så brukar det stå någonting liknande med "Only after the last tree has been cut down. Only after the last river has been poisoned. Only after the last fish has been caught. Only then will you find that money cannot be eaten. A Cree Indian prophecy." Och det är ju en jättefin, det finns ju jättemånga fina meningar i det här. Och det är en bild, det är inte så att den här bilden inte stämmer. Och allt det bär med sig. Problemet är bara att den blir väldigt ensidig. Och att urfolk många gånger kopplas samman med en slags ekologisk diskurs. Där man lever nära naturen, man är vänner med djuren. Om ni har sett på Jakari på barnprogrammen nu till exempel, så har vi den bilden där. Den reproduceras hela tiden. Och det är inte så att den inte finns där också, men det finns mycket mer. Och problemet när man lägger upp bilder och normer och ideal utifrån, från västerländskt då, håll, på vad urfolk måste leva upp till för att räknas som urfolk. Så då får man de här fördomarna. Nej, men samer är inte urfolk, det är för att de kör skoter på fjället, de bor i hus och så vidare. Och sådana finns. Jag tänkte visa en liten film som jag tycker är väldigt bra också, som ni kanske kan visa era elever om ni har på högstadiet eller gymnasiet. Jag tänkte visa två filmer som på ett eller annat sätt tar upp, alltså som förmedlar en bild av urfolk. Så jag tänkte jag skulle visa er båda två och sen så kan ni diskutera lite grann kring dem. Nu hoppas vi att det här funkar. Det var den ena filmen. Hur kommer jag tillbaka här nu, Annelil? Jag som är Mac. Ja, det är ju... Ah, här nere. Där har hon något. Så. Så har vi då den andra filmen.
spelar ingen roll om de ser. Kan det bli en liten annons här mitt i allt ljudet också? Ja, jag tyckte om filmerna. Tycker jag att de var talande? Att man kan använda dem i undervisningen på något sätt för att visa? De visar ju ganska effektivt hur man strävar efter att formera den andra på ett eller annat sätt. Man såg ju till exempel kameramannen där att de här bilderna är ganska arrangerade på ett eller annat sätt. Mm. Precis. Jag tänkte bara mest på basrösten som var så här hela tiden. Som jag bara ville skjuta genom högtalarsystemet. Ja, jo, jag vet. Det är en kliché. Vad man än pratar om med den där rösten så är man död. Ja, jo. Jo, alltså den är ju lite övertydlig kan jag tycka. Alltså, så. Den är ju, ja, Maria. Det är också spännande det där perspektivet att man before they pass away. Att ja. Du utgår från att vi måste skynda oss, de skyndar sig. Nej, precis. Vad säger du? Jag säger du måste upprepa. Jaha, Maria sa just att det är ju intressant just ur det här perspektivet att i den första filmen så säger de before they pass away. Alltså att man utgår ifrån att utfolk är på väg att dö ut. Att de här kulturerna är på väg att dö ut. För att de förändras. Som alla kulturer förändras. Men det är den här bilden av urfolkskulturer som oföränderliga. Under tusentals år. Att de alltid har varit på ett visst sätt. Och så är det ju naturligtvis inte. Sen sker ju förändringar hela tiden. Både i mötet med andra kulturer men också internt. För att man ändrar sätt att leva, tänka, tro och så. Men om vi då ska gå vidare från... Alltså, nu. Om vi ska gå vidare då, för att titta på vad man inom FN, alltså FN har ju ett permanent forum för urfolksfrågor, där då urfolksgrupper från hela världen under väldigt lång tid har samlats, formerat sig för att driva politiska frågor. Och det är väl det man kan säga är den legitima representanten för urfolksfrågor internationellt. Och när man då tittar på vad man inom det här forumet då har talat om när man pratar om urfolk. Vad är det man lyfter fram som gemensamt? Ja, för det första är det ju så att man vill bryta mot den tidigare beskrivningen av urfolk som har skett utifrån. Alltså att andra människor än urfolk själva har bestämt vem som är och inte är urfolk och hur urfolk är eller inte är.
eller bör vara och bör göra. Hur de ska utveckla sina kulturer. Hur man ska ha sameskolor eller nomadskolor och så vidare. Utan där vill man formera själv. Och i det så ligger även då ett starkt motstånd till att sätta definitiva, tydligt formulerade definitioner av urfolk. För att det måste ju få vara upp till varje urfolksgrupp själv att få definiera. Vad är det som gör en till urfolk? Men det finns några gemensamma så här, linjer i de dokument och de skrivelser som Permanent Forum har författat. Och det är ju då att urfolk har en egen kultur. Oavsett eventuella relationer, tajta relationer tillsammans med andra kulturer som kan ha pågått under väldigt lång tid, så är urfolk en egen kultur och man vill bevara sin kultur till framtida generationer. Men man var också en egen kultur under tiden för kolonisation. Och det är det som när man pratar om den här med besittningen. Vem var i landet först? Där är inte det viktiga. Men det viktiga är att det fanns, man hade en egen kultur under tiden då det landet man bodde, levde och hade och bestämde över blev koloniserat. Och så är det ju i Sápmi idag kan man säga. Alltså att de samiska områdena under tiden för kolonisation, innan de stater som vi vet idag bildades i Norden, så beboddes området av samer som hade en egen kultur, en samisk kultur. Sen såg den olika ut beroende på vart i området man befinner sig. Det finns väldigt många olika språk, men det fanns en tydlig distinktion mellan en samisk kultur och en kultur som var att säga norsk, svensk, finsk kan man säga då. Och det är det som är det centrala. Sen vem som först satte sin fot på landet för 50 000 år sedan, det är inte speciellt viktigt. Men man tillhör också den icke-dominerande sektorn i de samhällen där man lever och verkar. Alltså att det är inte urfolksgruppen som har fått vara med och forma lagar, regleringar, som har styrt politiken i de länder där de nu lever. Så man har inte fått utrymme att vara med och driva de politiska frågor som berör en. Och man har blivit utsatt för kolonisation. Och nu kommer jag att gå in lite grann på det här med kolonisation eller kolonialism. Den andra delen här då. Och jag vet att Anna-Lilla har varit inne på ganska mycket av det som jag kommer att ta upp. Så vissa saker ska jag bara beröra lite kortfattat. Men det samiska folket i Sverige delar då tillsammans med urfolk världen över en historia av kolonisation. Jag förstår kolonialism, då, som är den övergripande termen, som bestående av tre. Det står på tre ben. Dels så finns det den diskursiva delen, lite det som Anna-Lilla och jag också har pratat om, alltså bilden av. Att bilden av olika folk, bilden av olika raser, kulturhierarkier och så vidare. De idékonstruktionerna formar och legitimerar kolonisation. Alltså att man har en idé om att en ras, en etnicitet, en kultur är värd mer eller är bättre. Medan en annan kanske inte riktigt kan klara av att hantera sina egna angelägenheter. Och på det sättet legitimerar man en politik som går in och tar över andra människors angelägenheter och styr och administrerar och försöker att förändra dem i olika riktningar. För att det är det som är bäst för dem. Så det är den diskursiva delen. Och sen har vi en administrativ del. Alltså att man sätter upp ett antal lagar, regleringar, förordningar och på olika sätt då hanterar och administrerar både folket men också kolonisationen, där man då vill på ett eller annat sätt få makt och inflytande över det här området som då bebos av urfolk. Och sen har vi då frågan om land. Alltså urfolk världen över har blivit utsatta för att man blivit fråntagen land och vatten och sina naturresurser som man har använt.
Om vi då börjar med diskurs. Här har vi, ja, det är dels Lundborg och det är lite andra bilder här under rasbiologins dagar. Men diskursen om som rör urfolks markanvändning kan man säga, den har ju börjat mycket tidigare än rasbiologin. Alltså det finns stereotyper och rasistiska, som vi skulle kalla det idag då, bilder av samer. Det finns långt tillbaka i tiden. Det är inte någonting som kommer med rasbiologin. Och en viktig idékonstruktion under den tidiga kolonisationen, eller som man tittar på 1700-talet, sen 1700-talet fram till 1800-talet, så var det att man såg en stark, man tänkte sig att det fanns en väsensskillnad mellan att bruka jorden som jordbrukare och att jaga, fiska och ha renar på ett mark, på en mark. Att det fanns en så att säga, landskapet var kultiverat när det fanns jordbruk där. Men så länge det pågår jakt, fiske och renskötsel så var det inte kultiverat på samma sätt. Och det baserades ju på att man hade en idé om att den egna kulturen också på ett eller annat sätt var lite finare och bättre. Alltså det var kultiverat eller så var det vildmark. Och idén om samisk mark som vildmark, det finns ju även idag. Jag vet inte om ni såg på, det var ett reportage från Antikrundan som var uppe i Kiruna. Så filmade de så här över Kiruna. Så bara sa de, ja, och den här vildmarken utanför Kiruna. Ja, som att det inte har bott folk här och som att man inte har kultiverat den här marken, fast man har inte gjort det på samma sätt. Man kanske inte har haft jättestora jordbruk. Men marken är kulturmark fortfarande. Och det finns nästan ingen vildmark i världen, utan all mark har på ett eller annat sätt formats av människor på olika sätt. Ja, så den idékonstruktionen har på något sätt också burit kolonisationen. Att man har tänkt sig att det legitimerar på ett sätt ett övertagande. Förutom då det som Manuel har tagit upp när hon talade om synen på samer. Och sen så innehåller kolonisation även införandet av en kolonial politik och en kolonial administration. Och det här sker till största delen, om man tittar på svensk sida av Sápmi, så sker det till största delen i slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Det är alltså när de lagar och förordningar som styr renskötseln idag då formades i slutet av 1800-talet. Då skapades både renbeteslagar och så skapades lappadministrationen, som den då kallades, som skulle då tillgodose att samerna som då drev med renar, att de lydde förordningar, och de här lappfogdarna skulle då fostra god renskötselkultur och se till att renskötarna då gjorde det bästa de kunde av de resurser som de hade till sitt förfogande. Och sen har vi i den här vevan så har vi också då nomadskolan som Anna-Lill var inne på, där man då överför en lagar och regleringar som rör skolväsende, där då vissa barn ska gå i vissa skolor. Man ska skilja mellan nomadernas barn och icke-nomadiserande renskötares barn och så vidare. Och sen finns det även när man pratar politik och administration, så kan man säga att även om mycket av grunderna till dagens renskötsellagar formades i slutet av 1800-talet, så har det alltså att försöka administrera och hålla koll på det samiska folket. Det började mycket tidigare och där hade ju kyrkan en väldigt stark roll. Alltså det var ju, kyrkan var egentligen de första, för då var kyrkan och staten, om man går tillbaka till 1600-talet, var ju väldigt hand i handske. Det var ju inte det separerat så som det är idag. Men så det var, kan man säga, statens förlängda arm in i de här samiska områdena. Det var kyrkorna som då hade uppgift att folkbokföra människorna som bodde här, se till att de tog nattvard, se till att de tog sig till kyrkan, se hur många barn som föddes och ha koll på det här folket. Och under den här tidiga perioden så var det också så att den samiska religionen
blev förtryckt och man blev förföljd. Man brände upp samiska trummor. Man fick inte överhuvudtaget befästa sig med samisk religion. Och det var dödsstraff på att göra det helt enkelt. Så det är den mer administrativa och politiska aspekten av det. Och så har vi även då frågan om land som är central i kolonisationsprojektet. Och om man går tillbaka till ungefär 1500-1600-talet när det finns historiskt källmaterial från de här områdena, mycket på grund av att kyrkan hade etablerat sig i de samiska områdena. Så kan man säga att det som framgår då, det är att troligtvis så var det samiska området, och så vi ser Sápmi på svensk sida då, och även på norsk, uppdelat så att alla individer, alltså individuella familjer och hushåll, hade sina egna land, så kallade lappskatteland. Och de här lappskattelanden i sin tur var inordnade i större enheter, alltså sida. Idag säger man lappbyar, eller lappbyar, och sen det som blev då samebyar. Alltså större områden. Där då olika sidagrupper administrerade, höll ordning på landen, se till att gränserna respekterades och delade upp land när det behövdes och så vidare. Att det fanns en intern land, ett landarrangemang för att ta vara på naturresurser och se till att allas rättigheter, alla fick sina rättigheter. Och det som händer då under 1800-talet, det är att länsstyrelserna, under tidigt 1500-tal, så har de här lappskattelanden knutna till svenska domstolsväsendet. Alltså att om man då som lappskattelandsinnehavare kände att man, ens gränser blev kränkta, då kunde man gå till domstolen, till hovrätten, och begära att få syn på området, precis som alla andra fastighetsägare under den här perioden hade. Och så sen kunde då domstolen skicka ut människor, så gick man syn tillsammans, kom överens om de nya gränserna och så var det klart. Och det var till domstolen man skickade in papper också om landet skulle gå vidare och ärvas eller om man ville sälja bort sin del eller arrendera ut det och så vidare. Men under 1800-talet så kom ju då länsstyrelsen att ta över hanteringen av lappskattelanden. Och den här processen är väldigt lite utforskad. Hur det här egentligen gick till och vad det fanns för orsaker bakom att länsstyrelserna ville ta över administrationen av de här landen. Men det som händer i alla fall i och med att länsstyrelsen i slutet av 1800-talet har tagit över administrationen av lappskattelanden är att man från statligt håll omdefinierar landen och anser inte längre att de är skatteland, precis som skattebönderna hade sina land, utan att det nu är fråga om kronomark. Som då de renskötande samerna, inte alla samer som det var tidigare, utan nu är det de renskötande samerna då får bruka de här lappskattelanden. Efter att man har då ansökt om lov hos länsstyrelsen. Och då får man utfärdat en bruksrätt där det står att man får använda lappskattelanden för renskötsel så länge man har behov av det. Medan det tidigare var så att man kunde föra vilken näring man ville inom de här landen. Det fanns inte krav på att det här skulle vara en renskötsel, utan det var ju byggt på en intern samisk organisation av land. Och det är en aspekt av det som händer med landet. Så successivt så kommer de samiska landrättigheterna att omdefinieras av staten. Och man anser inte att samerna har samma starka rätt till landen längre. Utan man börjar prata om bruksrätter istället, så att man har rätt att bruka landet. Och det här har ju skapat problem om man drar fram då till nutid. Där vi har en situation där det är väldigt svårt för lokala aktörer att stoppa exempelvis gruvbrytning eller vindkraftsparker eller turistföretag eller andra intrång i de här markerna. För att man har väldigt lite utrymme att spela med där. Och det andra
stora som hände i slutet av 1800-talet, det är då den här lagstiftningen som finns, som vi har på svensk sida. Som idag då regleras av 1971 års lag angående rennäringen. Och det är, när rennäringslagarna formeras under slutet av 1800-talet, så byggde ju det på idén som Anna-Lill var inne på, om att samer skulle vara renskötare. Och renskötare skulle vara nomadiserande renskötare. Det var så den samiska befolkningen helst skulle leva. Medan de som nu inte drev med renar, de skulle assimileras in i det svenska samhället. Så man ville på något sätt sära på renskötande och icke-renskötande samer. Så att den ena skulle fortsätta med sin näring och kultur, nomadiserande, inte bo i fasta hus, inte använda moderna redskap, och den senare skulle assimileras in i den svenska kulturen. Och det här går igen när man tittar på då renbeteslagarna som formeras i slutet av 1800-talet. Där man först inte ens säger vad man menar med, vem är egentligen som är same i de här lagarna. Där det står att staten bestämmer att vi måste skydda renskötseln och göra den exklusiv för samerna, för att om de får konkurrens också från svenska nybyggare i den här näringen, så finns det en stor risk att de inte kommer kunna hävda sig heller mot de svenska nybyggarna om de börjar ta upp renskötsel. Så man ska skydda det för samerna. Så då gör man det, men man säger inte vad man menar med samer, utan man säger att renskötsel rätt tillfället same. Sen så gör man den som en snurr och säger att renskötsel rätt tillfället same som är renskötare redan. Så den här snurren då, att en same är en renskötare och en renskötare är också per definition same, gör att man helt enkelt då binder ihop den här säcken av särskiljande politik. Och då knyter alla landrättigheter som har att göra med renskötselrätt, där även fiske och jakt och djurfångst ingår, till då den renskötande gruppen. Så de som nu inte drev renskötsel, utan kanske livnärde sig främst på jakt eller fiske eller småskaligt jordbruk, de utdefinierades ur de här rättigheterna helt enkelt i slutet av 1800-talet. Så när nu folk säger att de här samiska rättigheterna som har att göra med renskötsel är, ja, vad är det jag brukar höra? Ja, men jag kan inte förstå, varför får inte svenskar driva renskötsel för? Vad är det för påfund? Varför ska samerna bara få göra det själva för? Så har man ju ingen förståelse för hur den här processen gick till. Där det inte är så att det är samer som har tagit monopol på renskötsel, utan det är svenska staten som har bestämt att samerna måste skyddas i sin egen näring för att de inte kan konkurrera med svenska nybyggare. Inte ens i sin egen näring. Så. Ja. Och det var det om kolonisationen. Och man kan säga att de här två, det jag har presenterat här nu om urfolksbegreppet och dess starka koppling till kolonisation, det är det som bär upp urfolksrättigheter. Eftersom att urfolk då runt om i världen har en historia av kolonisation, där man inte har fått makt och inflytande över att bestämma om sina egna angelägenheter, sitt eget språks utveckling, sin egen kulturella identitet, sina marker och sina vatten och sina egna näringar. Så har man då internationellt jobbat väldigt hårt för det här. Och Sverige har skrivit under FNs urfolkskonvention 2007. Och där det då säkerställer att urfolk har rätt till självbestämmande i viss utsträckning innanför de nationer där de lever. Så att man har rätt att självbestämma över sin egen kultur, sin egen språkliga utveckling, sina egna näringar och till viss del då sina egna marker. Men i Sverige ser det ju lite problematiskt ut när det gäller det. Men det är då de grundläggande rättigheterna. Och det är inte någonting som man kan säga att man har utöver några andra rättigheter. Det är en rättighet som alla folk i Sverige har haft.
att svenskar som folkgrupp har haft möjlighet att driva sin egen utveckling. Sen att man som individ inte kanske har fått vara med och bestämma över politiken och i vilken riktning den ska gå, det är en annan sak. Men som en folkgrupp så har den svenska folkgruppen bestämt över den svenska folkgruppens språk, kultur, näring, utveckling. Medan man då har blivit påförd en politik, en administration och ett styre utifrån då, från den samiska gruppen. Så det har väldigt mycket att göra med att försöka bryta ner de strukturer av diskriminering som det har pågått under historisk tid. Så det är där urfolksrättigheterna tar sin grund. Ja. Då tänker jag sluta prata och kolla om vi har några frågor. Och om ni trodde att det är någonting som man skulle kunna eventuellt ta upp i skolan på några olika sätt. Ett jämförande perspektiv kanske hur andra länder än Sverige hanterar urfolksrättigheter och vad det innebär i olika länder så att man får ett jämförande perspektiv. Absolut. För det ser ju väldigt olika ut om man tittar på svensk... Ja, jag måste repetera. Jo, att man ska kunna ha ett jämförande perspektiv mellan hur man på svensk sida då applicerar urfolksrättigheterna i sin kanske nationella lagstiftning och hur man agerar dem. Och hur man gör i andra länder. För det ser ju väldigt olika ut. Och det är sant. Det finns väldigt stora skillnader mellan hur urfolksrättigheterna ser ut i nationell lagstiftning och hur man också har implementerat de internationella rättigheterna. Då, om man tittar internationellt, så är det jättestora skillnader. Där finns det supermycket man skulle kunna jobba med. Till exempelvis på norsk sida, om man tar då ett grannland, så har ju de skrivit under ILO-konventionen. Vilket man då inte har gjort på svensk sida. Och det har ju då genererat en liten annorlunda rättssituation i Finnmark, framförallt Finnmarksloven. Och det är någonting som jag tror att man skulle kunna jobba ganska mycket med. För det var, jag hörde på Samnyheterna på tv, och då var det att när norska renar gick över den finska gränsen så skjuter finsk polis de renarna. Och då hade norska och svenska sametinget kommit överens om på grund av att det där hände, på grund av att det var så det gick till. Det här var inte länge sedan, det var ju några månader sedan. Mm. Att det var okej för norska och svenska arena att gå över gränsen så att säga. Mm. Att det var ingen som tänkte kommentera det. Ja, precis. Och det var ju intressant att man kunde jämföra, och då var det ju bara här uppe. Men jag menar, man skulle kunna prata om Kanada eller Australien eller Guatemala. Det är ju roligt om de är i majoritet i Guatemala, urfolket. Mm. Vad blir det då? Ja. Kanske inte är någon skillnad ändå. För att, alltså det skulle jag vilja veta. Mm. Jo, det är ju väldigt spännande när man tittar på just i Sydamerika så är många urfolk i en större numerär, i större grupper helt enkelt i de länder där de lever och bor i. Sen är det ju sällan så att det finns att man är den dominerande sektorn i samhället. Men bara det att man är flera gör att man också kan driva på påtryckningar på staten på ett helt annat sätt för att man är så många. Så det är ju väldigt spännande att se utvecklingen där. Så tänker jag på kvinnor och män, att män har ju beskrivit kvinnor på det här viset som svenskar har beskrivit samer på också. Mm. Att man kunde prata om tolkningsföreträde, minoritet och majoritet som allmänna begrepp. Mm. Och vad det innebär att vara i det ena och i det andra. Mm. Absolut. Du har inte berört så mycket om tvångsförflyttningar. Nej. Jag tycker jag hör ju lite grann med politiken och det som finns på idag. Absolut. Det tror jag också, ja. Nej, jag har inte berört det, men jag kan prata lite grann om det. Jag vill fråga
Ja, om tvångsförflyttningarna. Och när man pratar om tvångsförflyttningarna menar man oftast de förflyttningar av Karesuando, Jukkasjärvi, renskötande samer då från norra området till svenska Sápmi söderut. Och det här skedde, ja, man kan säga första gången man försökte driva igenom det var slutet av 1800-talet. Men av olika anledningar så blev det inte då. Speciellt mycket, det var, tror jag, det var två familjer som flyttade då. Men sen när man går in igen då på 1900-talet så då sker en tvångsförflyttning helt enkelt av renskötande samer från framförallt Karesuando och Jukkasjärvi socknar ner över till den södra delen av Lappmarken. Och där bottnade ju i att det hade blivit för stort renantal i de här områdena. Och det är man nog ganska överens om att det var väldigt mycket renar just i det här området längst upp i norra Sverige. Och det hade ju då, det var ju på grund av det här med gränsstängningarna som du tog upp, eller gränsöverflyttningarna på finsk sida. Det var nämligen så att när då Sverige hade förlorat Finland till Ryssland 1809 så kom ju då Ryssland att annektera Finland och det blir lite andra, det blir lite gränstvister här då mellan Ryssland och Sverige-Norge. Och Ryssland stänger då gränsen mellan Norge och Danmark 1852. Och det innebär att, då att de renskötarna som är på norsk sida, som vanligtvis använder vinterbete på den finska sidan av gränsen, de ryms inte, de får inte längre komma över gränsen. Så då renarna svälter ju. Så de flyttar då ner till svensk sida. Antingen på papper eller rent fysiskt flyttar de ner till Sverige. Och då blir ju återigen, eftersom att den svenska gränsen fortfarande är öppen, så kan de då flytta över på finsk sida. Därigenom så blir det en liten lupp. Men det som då händer sen några år framöver, det är att Ryssland då även stänger den gränsen mellan Sverige och Finland för svensk ren. Så då blir det en väldigt stor andel renar uppe i norra Sverige. Och om man lägger på det då, plus att det blir en ganska stor inflyttning av nybyggare upp efter norska kusten samtidigt under slutet av 1800-talet. Det blir konflikter mellan nybyggare på norsk sida, renskötare på svensk sida och väldigt mycket ren upp i det här området. Och då skapas det förutsättningar för då en tvångsförflyttning i och med att vi har renbeteslagarna. Där man då har skapat utrymme för det här. I och med att lappfogden då anses ges, och länsstyrelserna ges möjligheter att förflytta renskötare mellan olika distrikt. Så det är i princip det som görs då i slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Och det är den stora tvångsförflyttningen. Sen har det skett andra tvångsförflyttningar också i mindre skala mellan byar. Det är ganska intressant när man går in och läser olika källmaterial att man ser att det inte är den enda tillfället då det har skett. Utan det har skett fler, fast de har varit i mindre stor skala. Så har vi inte fått samma uppmärksamhet. Men, och det här var ju en... Ja, väldigt tragisk historia, både för de som då drabbades och blev tvungna att bryta upp från sina familjer, kanske sin närhet, sin släkt, sitt område. Flytta ner till till nya marker där man inte pratade samma språk, man hade olika renskötseltekniker. Det var inte säkert man var välkommen i de här samebyarna man flyttades till. I samebyarna som tog emot var inte säkert att de ville ha de här renskötarna, de kanske hade tillräckligt mycket. Ren på sina marker och ville inte att det skulle komma in och nya och konkurrera om den här marken som fanns. Så att det blir, och det här har ju, ja, de här konflikterna som har uppstått i och med det här och den sorgen som också har uppstått i och med det här, det är ju någonting som är väldigt aktuellt och fortfarande lever kvar i stor del idag. Tyvärr. Och det är också ett sånt ämne som man skulle, fast det är ju, kan ju vara ett ganska känsligt, men det är ett väldigt viktigt ämne att ta upp också i undervisningen som att man ska kunna sätta elever på att jobba med just den tvångsförflyttningen. Det finns inte jättemycket skrivet om det tyvärr. Ja. Kan man säga att tvångsförflyttningarna är en anledning till att det är konflikter i den samiska gruppen idag? Man kan nog säga att det är en av anledningarna att det finns. Absolut. Alltså att det I vissa områden så har det, konsekvenserna av tvångsförflyttningen kan man säga, har blivit väldigt infekterade och lever kvar än idag.
Så att det har blivit en konsekvens av det, kan man säga. Men ja. Och då är det återigen att fundera över vem var det som höll i snörarna? Vem var det som drev bestämde utvecklingen där? Men jag tror att det är väldigt viktigt att ha med sig när man tittar på Vapsten till exempel idag. Som det har stått mycket om i tidningarna. Där finns det en väldigt tydliga sår som lever kvar på grund av den tvångsförflyttningen som man har skett då. Mm. Är det några frågor som ni har till som rör Anna-Lills föreläsning eller som rör det praktiska arrangemanget nu? Men om ni inte har några fler frågor nu till Isabel, så gör vi helt enkelt så att vi tar lunch och så samlas vi här igen.